12.22. Beräkna värdet för trycket 6i. Vi till 2. Subtraherar med 8i. Dividerar med 9i. Subtraherar med 12. Så att i är lika med 9. Men vi måste göra vad de vill. Ja, så där. För förenkling så ska vi ska göra på en gång. 6 multiplicerar med 9 upphöjt till 2. Subtraherar med 8 multiplicerar med 9. Alltså i är 9. 9 multiplicerar med 9. Subtraherar med 12. Så har vi 6 multiplicerar med 81. Subtraherar med 72. Dividerar med 81 minus 12. Så får vi 6 multiplicerar med 81. Subtraherar med 72, dividerat med 81, dividerat med 12. Subtraherar med 12, så har vi 69. 486 subtraherar med 72, så har vi 414, dividerat med 69. Dividerar med 69. Då får vi 6. Och i B. Efter förenkling. Så vi måste förenkla först. 6i. Upphöjt till 2. Subtraherar med 8i. Dividerar med 9i. Subtraherar med 12. Som ni ser här. 6i kan man göra med 3i, upphöjt till 2 menade jag, och 2i. Och den här är 4, negativ 4 och 2i. Där. Då har vi 2i som är gemensam faktor. Då har vi 3i, subtraherar med 4, inom parentes då. Och här har vi 3 och 3i. Och här har vi 4 och 3. Så gemensam faktor är 3. Så har vi 3i, det är negativ 4 där då. 3i, subtraherar med 4. Så här är 1, som ni ser där redan. De är lika, så blir det 1. Så här har vi 3i, dividerar med 3. Så har vi 3 multiplicerar med 9. Dividerar med 3. Jag fick 9. Som sagt så ser ni att jag har gjort fel där. Jag hoppas att ni ser det. Här är 2. 2 i dividerar med 3. Så det här är 2. Det här är 2. Så 18 blir det. Jag ska ta bort allting det här så. Så har vi 2 multiplicerat med 9 dividerat med 3. Så har vi 18 dividerat med 3. Så fick vi 6. Så blir det lika.